Ja, här sitter vi. Här sitter vi nu. På en liten resa. Ja, igår var det föreläsning. Mm. Fantastiskt. Ja, igår har det blivit lite sent och sen blir det tidig morgon. Och sen blev det mys. Mm. Vi är med mys nu. Vi är med mys. Och det har faktiskt hänt en del som tar fram myset. Minns han om inte har det. Jag tror det är så faktiskt. Mina vänner, vi skriver den 10/9, alltså den 10 september. Det är dagen före dagen. Dagen före dopparedagen. Så kan vi säga att det är, ja. Och minsann, då är det dags för en fredag. Fredagsmys. Och än en gång har vi gott om plats. Precis. Så vi kan sväva ut lite i diskussion. Kan vi. Och så har vi en trevlig backdrop. Eller hur? Idag. Vi kör direkt från Facebook. Jajamän, kan vi säga. Så ni kan se ungefär hur vi lägger upp det. Ja, vad ska vi säga här då? Notice of continuation of the emergency with national emergency with respect to foreign interference in or undermining the constitution's resolution. Det behöver vi inte slå upp. Jaha, vad ska vi säga? Vi slutade med det här förra gången och det är lite viktigt alltså, ja, just nu. Så vi tar det igen. För den där hade ju gått ut idag annars. Men nu var underlivsporslinet lite bussigt, tror jag, var det så? Ja, och det med som det står där, trots att det inte finns några som helst bevis eller någonting för varför skulle jag ju så. Biden förlänger det här ändå. Ändå, han hygglar oss lite. Han hygglar oss lite. Men det är väl nästan bara en västvind mot oss som skulle komma? Ja. Ja, jag tror det också. Så är det faktiskt. Ja, och vad ska vi säga om, det här var det som handlade om Joe Bidens, ja, vad ska vi säga, ägande i ett kinesiskt företag som höll på med batterier. Litiumbatterier. Och det tyckte Facebook var fantastiskt bra, helt enkelt. Ja, det innehållet är, ja, precis. Inte tillgängligt. Inte tillgängligt. Nej. Nej, och det är ju lite speciellt alltså. Mm. Måste man säga. Ja, ja, tycker. Trevligt. Tjusig optik. Lyckligt så faktiskt. Bra belysning, helt enkelt. Nej, det här med deleted scenes, ja, grejerna. Mm. Ja, hörru du, det här med koldioxidlagring, det är ju faktiskt när koldioxid fäller. De har kommit på ny, tror jag, men jag tror vi kommer tillbaka. Vi kommer till den, ja. Ja, om vi orkar. Ja, men, och vi måste försöka hålla ett stenfejs när vi drar den, alltså. Snack om tråkiga associationer. Helt värdelöst liksom. Ja, hur som helst så föreslår alltså Sveriges regering en storsatsning på koldioxidlagring. De vill ju, det kostar bara 1 000 miljarder, eller ja. Det är ju knappt någonting. Det är nästan som man börjar misstänka, ja, själva poängen är att det kostar något. Ja, men inte bara det. Kanske poängen är lite så här, vad ska vi säga, strategiskt, reflexivt, kontrollbetingat. Mm, det verkar ju också. Skapa reaktion i någon, ja, riktning. Ja, det är väl så liksom. Det är svårt att se annat än att när de skriver sådana artiklar att de måste räkna med någon slags reaktion på det. Ja, och om det är sådär billigt också, så är det liksom en rak högerdoja på penningpungen på svenska. Det kan man ju tycka kanske. Ja, det är ju en känslig, vital del för svensken i gemen. Mm. Och det kommer vi tillbaka till senare i det här. Det finns liksom spararligan inom EU då, va? Oh, som har kommit på en massa saker nu igen. Ja, också, men det kommer lite längre fram som sagt. Så. Det, man kan säga att det konvergerar, som aldrig har konvergerat förr. Det gör det faktiskt. Man ska nästan kunna se det som att vi står på en punkt och snurrar runt och ser samma sak hela tiden. Ja, men så. Lite faktiskt. Så, ja. Nu är det inte sådär jättestor rörelse. Nej, det är ju inte det alltså. Och ja, händelsevis då naturligtvis så kommer liksom talibanerna på då att den här invigningsceremonin för då styrningen eller för regeringen, den är naturligtvis planerad till, ja, lustigt nog imorgon då, de för dagen idag då liksom. Och det är minsann inte det enda som jävlar händer idag. Nej, alltså. Det är det inte. Nej, Nordstream blev klar av det också, men det kommer vi också tillbaka till. Ja. Det är ju lite sådär
lite olika där. Och som vanligt så är Livsmedelsverket i farten och de gör som alla andra svenska verk det de inte ska göra enligt ja, ja, motsatsen till vad det sägs att man ska göra. Och de här populära såserna innehåller då det här fantastiska medlet etylenoxid här som vi ser här. Det står bakom mitt huvud. Ja. Så. Och, sen, här, alltså. Och här då, alltså, det där är ju från igår då. Idag läste vi någonting om att ICA-handlarnas vi kommer ju han kan ju inte möjligtvis ha med saken att göra. Nej, och det kan ju inte ha något med detta att göra. Han köper ju bara saker. In det, menar jag. Ja, exakt. Han har ju ingen aning om vad som finns i de där grejerna. Nej, hur ska han kunna kolla det? Det skulle aldrig kunna föreligga någon form av syfte bakom det här. Något uppsåt, liksom. Nej, det är tur. För då hade faktiskt någon sagt något. Ja, det hade det tror jag. Ja, precis alltså. Jaha, det är lite igen och igen över det kan man säga. Något annat som är igen, det visar sig att Maricopa County har som sagt lämnat ut en liten rapport, en pdf där. Ja, och det visar sig att 173 104 försvunna röster har noterats då och det har dykt upp 96 389, ganska rejäla siffror. Och han förlorar med, Trump förlorar med, jag tror det var 10-12 000 röster. Mm, det är en kvarts miljon röster. Jämn och fin siffra. Ja, en rund och fin siffra helt enkelt. Lite roligt, jag ser att du har inte fått någon fakta granskning. Nej, det fick vi på Facebookgruppen. Ja, men jag ligger lite bättre till och med i den meningen. Så jag är lite schysstare. Ja, det måste vara. Ja, de vet att du håller på med dina svastiker för att retas. Liksom. Ja, mina konspirationer. Ja, det är så här, du är lite mer provokativ. Alltså. Mm, så är det. Jag är mera hyglotypen. Alltså. Konfrontationsbenägen. Ja, det är så va. Ja. Det är förärligt att du är det. Mm. Ja. Jaha, och vad ska vi säga om det här då? KI samarbetar med kritiserat företag i Kina. Det låter ju lite märkligt. Det kinesiska bolaget BGI byggde i fjol på rekordtid laboratorium vid Karolinska institutet för analys av svenska covid-19-tester. Var inte det någonting som hade någon form av inblandning med någon flygplan? Och något projekt då, som, det fanns väl i Svenska Dagbladet en artikel om det här, tror jag. Ja, det var ju några som åkte ner där. Nu var det va? Ja, vad jag kommer ihåg. Var det här fåtalet svenskar? Kan det ha varit. Som på ett brutalt vis. Ja, det kan vara samma typer faktiskt. Ja, men det kan vara. Jag menar alltså när det är som Börje Ekholm så är kanaljer. Ja, just det. Det är ett gäng kanaljer som åkte ner. Mm. Ja, ja, det kan man säga. Har det blivit lite strul här då, för det här genomikbolaget är kontroversiellt. USA har infört sanktioner efter bolagets roll i förföljelsen av kinesiska minoritetsfolk och nu avslöjas att man tillsammans med Kinas militär samlat in utländsk DNA till landets genbank. Mm. Vilka jävla lirar. Ja, alltså man, det såg inte bra ut innan och det ser inte bättre ut nu. Men du, om det är så här att det är ett fåtal svenskar har varit inblandade i det här, för det verkar som de har liksom se till att de här grejerna har kommit hit helt enkelt. Det var inte kinesiskt. Nej, det var inte deras initiativ och det verkar kineserna. Så nej, men precis. Alltså, finns det någon risk då att ha läckt från våra fina myndigheter som inte rapporterar sina dataläckor? Kan det vara så att vi finns också i den kinesiska genbanken nu? Nej, då hade någon sagt. Ja, men det tror jag faktiskt. Alltså, det är svårt att tro. Ja. Men alltså, trots det här så valde alltså ansvariga vid KI att runda lagen om upphandling för att snabbt få igång ett samarbete. Varför tänker man? Först tänker man naturligtvis på upphandlingar och KI. Det är ju liksom en sådär standardförfarande. Ja, det är perpetuum mobile. Ja, det kan man ju kanske tycka. Och sen kan man ju tänka på det där KI. Liksom, inte det, de har ju finansiering någonstans från. Det är från samma lilla fåtal svenskar som. Vem är? Ja. Oj. Hur ska man veta det? Det är ju ingen som har sagt det. Det var konstigt. Ja, det tycker jag också. Helt otroligt. Det verkar liksom lite slumpmässigt. Slumpmässigt. Ja, eller tur kanske. Jag vet inte. Slumpmässigt eller svenskt. Minsta gemensamma nämnare valde vi att rubricera det här som. Alltså, vad kan det då möjligen vara? Ja, ett litet, de säger till och med ett att det är ett litet fåtal svenskar. Era minsta gemensamma nämnare. Kort sagt, ja, precis. Överallt hela tiden, och jag har varit det länge. Nu verkar det så här också, jag vet inte hur vart tar pengarna vägen, skrev vi så här. Och som vi förstår i alla fall så är då de här pengarna eller betalningsmedlet vi håller oss med i samhället,
Det är någon form av räntebelastad skuld som är kontrollerad av enskild part och ställer, reser ett tillväxtkrav på ekonomin som sådan och eller i allmänhet och efter, med tiden också då den reala produktiva ekonomin i synnerhet. Mm. Och det här verkar svårt att förstå för många. Ja, det är svårt för mig att förstå att det är så svårt att förstå. Ja, men lite så. Ja. Nu har Janet Yellen då varit i farten igen och säger att USA blir utan pengar någonstans i oktober då för att försörja då räntekostnaderna. Ja. Alltså. Att to service debt då alltså. Mm. Och det kan låta inte konstigt. Det låter jättevanskligt. Ja, kunde man inte räkna ut i förrgår eller ja, någon dag tidigare? Eller siffrorna kan inte vara sprillant nya. Nej, och sättet att räkna på tror jag inte heller. Nej. Har du ett annat sätt kanske? Ja. Och... eller har de vetat om det här länge? Ja, det är ju den frågan som... gäller det samma för hela världen, tror jag. Har vi ett globalt banksystem eller? Det kanske vi har. Ja. Ja, så kan det vara. Jaha, och Kina-ambassadören, han är ju frisk den där alltså. Han är frisk, ja. Eller hur? Ja, han gillar vi faktiskt. Eller? Ja. Det verkar vara en medveten man faktiskt. Ja, så rör jag. Han varnar riksdagsstopp om frågan om Taiwan alltså. Mm. Mm. Men man ser inte så ofta så här att Kina lägger sig i lokalpolitiken i Sverige. Eller i USA på det sättet. Liksom. Jag hörde att de la sig i en gång på Västgötaslätten där. Han går till postkontor. Då var kinesiska staten i någon bil där. Eller några privata kinesiska monopolister kanske. Jag vet. Ja, det var, ja, men det var någon ett fåtal kineser som på ett konstigt sätt lägger sig i Västgötaslättens inre angelägenheter. Mm, absolut. Ja, nej, men ändå då. Och jag vet inte, nu blir det väldigt korta sådana här utläggningar för vi konvergerar ju liksom inte så mycket kvar att prata om. Nej, liksom. Som sagt, det är snäva cirklar, va? Mm. Ja. Det är samma som igen, det blir de här länderna som drabbas hårdast av den här covid-19. Ja, precis. Eller rättare sagt, de hårdaste restriktionerna, de har ju någonting gemensamt kan man säga. Sådär, och det är att de kan ringa till varandra. De kan ringa till varandra och de har gjort det ett tag. Ja, men eller hur alltså. Mm. Och det här är ju lite speciellt då med Trudelutten och hans förhållande till sina medmänniskor. Och när Chelsea Manning, när Kanada säger att de inte kan släppa in Chelsea Manning, kan man tolka det som någon form av, ja, vad heter det då? Antitransvestitism? Ja, det måste det väl bli liksom. Det är det. Diskriminering eller? Ja, visst. Det är lite anti där alltså. Ja. Men det verkar konstigt det där med HBQ eller som vad heter nu då. Ja. Ja. Så han vet inte vilket ben han ska stå på kanske Trudelutten. Så kan det vara. Ja. Ja, vi vet inte riktigt hur det blir med det där. Nej, faktiskt. Vi har ingen aning. Nej. Det kan inte bli så bra i alla fall. Mm. Jaha, det här med att mynta mynt och inte bara göra skulder. Mm. Så det är ju lite intressant. Men det blir ju opraktiskt med de här mynten. Mm. Men man kan ju mynta digitala mynt i och för sig. Men för att göra det här lite mera optiskt rimligt så kom Donald Trump på en idé att han skulle göra ett Trump-coin. Det är precis som de här gamla penningmonarkierna vi har i Skandinavien som är då en liten särart på den här planeten när det gäller den konstitutionella grunden. Och det behöver inte nödvändigtvis innebära att de är det bästa för befolkningen i den meningen. Man kan säga att den här typen av penningmonarkier är gamla, till och med äldre än nästan alla andra länders konstitutionella grund. Så vilket som är mest humanistiskt i det här sammanhanget, det kanske ger sig lite själv. Faktiskt. Man kan tycka det. Ja, man kan tycka det faktiskt. Det, men det finns humanitära stormakter och så finns det andra länder. Ja, men lite så kan man ju säga. Ja, och världen vaknar då enligt den här Q-rörelsen som vi faktiskt klarar av att närma oss lite mer efterhand nu. Beroende på att de så att säga närmar sig de riktiga problemställningarna eller problemformuleringarna som har en möjlighet att leda vidare i resonemanget. Mm, mm, mm. Den så, allmänna förståelsen har ju... Och sen händer ju någonting som är helt obetydligt naturligtvis. Det kan man ju säga då. Och ja, vad fan
ska man säga om det här egentligen? Det handlar om det svenska rättssystemet, kan vi säga så här. Och den institutionaliserade svenska korruptionen, det är ju rätt givet då. Den som vi normalt sett känner till som Stockholms byråkrati och resten av världen också allt mer känner till. Och Börje, han är naturligtvis inblandad i de här sakerna. Mm. Den här mannen som nu åtalas enligt då amerikansk lagstiftning i New York för att ha ägnat sig åt oegentligheter med dollarvaluta. Han önskar nog att han hamnade i svenska rättssystemet. Ja, men det kan man ju säga. Det är liksom upplagt för det. Ja. Nu blev det inte så. Det blev inte så. Nej. Och det här ligger ju då utanför den här tidigare processen med överenskommelse med amerikanska justitiedepartementet och kontrollen över Ericsson. Vilket i sig implicit innebär att, hurra, det kommer mera. Det kommer mera. Ja, men lite så. Jo då. Och som sagt, telekomjätten har alltså tidigare utretts av amerikanska myndigheter för misstänkta mutbrott och åkte redan 2019 på jätteböter omkring 10 miljarder kronor efter en förlikning. Och det här tror jag vi har tagit upp någonting. Ja, det var ju inte bara böter. Ja. Heller. Och den utredningen rörde mutbrott i Kina, Djibouti, Indonesien, Kuwait och Vietnam. Det är bara några länder av alla de här naturligtvis. Enligt förlikningen rörde det sig om brott begångna under perioden 2000-2016. Och då säger Börje det här beryktade alltså, vad det här beror på. Börje. Han säger, vi har helt enkelt haft kanaljer i vissa positioner. Kanaljer undrar vi. Ja, och slog inte upp det, det skulle vi ha gjort naturligtvis. Det kan ju ha dubbla meningar, Börje kanske har dubbelstackel på sig. Vem vet. Ja, det är ju helt oacceptabelt med kanaljer alltså. Ja. Och därför har vi genomfört en granskningsprocess för alla ledande positioner, dock ej Börjes egen, eftersom han är ansvarsfri i den här frågan. För det är inte så att chefen bär ansvaret i första hand i Börjes värld. Nej, det är klart inte. Utan Börje erkänner väl i så fall att han är en ren marionett om inte han är under utredning i de här sammanhangen. Och ja, jag vet inte. Kanske de har missat helt enkelt på amerikanska utrikesdepartementet och justitiedepartementet att Börje sitter i styrelsen på till exempel Alibaba och nu han står i begrepp att bli vd även för AstraZeneca. Han sitter på alla stolar som går att sitta på snart. Men det är väl optik? Det är väl optiskt så räcker och blöver. Precis, till och med svensk börjar kunna förstå det här. Ja. Ja, de här kanaljerna som han återgår till sitt begrepp där har missbrukat tredjepartsföretag och underleverantörer, sade vd:n Börje Ekholm då i december 2019. Det är alltså månaden efter som Department of Justice tog kontrollen. Ja, så där. Det var kanaljiskt gjort utav dem. Ja, men lite så faktiskt var det. Mm. Det var ju en tråkig historia för Börje. Det var en tråkig historia för Bryggbörje. Ja, men så har vi då någon form av, vad ska vi säga, lite udda pryl här. Jessica var antivaxare och därför ändrade hon sig. Okej. Okay. Ja, jag vet. Om man inte är antivaxare så är det svårt att ändra sig. Men jag vet inte om den här, liksom så här opinionsbildningsinsatsen, om den reflexiva kontrollen leder till rätt reaktion eller... Kanske är det då så att reaktionen blir helt omvänd i förhållande till vad man har tänkt sig när någon har läst den här artikeln. Jag tror inte det faktiskt. Tror du inte? Uh-huh. Du tror inte vi är där än? Jag tror att det här är så dumt skrivet i artikeln. Jag tror det är skrivet så med flit för att det ska få omvänd effekt. Det är vad jag tror. Så tror jag också, det är ju det jag menar. Alltså. Det är som reflexiv kontroll fast over the top då alltså. Man använder två metoder då kan vi säga. Ja, men artikeln så rubrik tyder ju på liksom att det är en artikel för att övertyga folk om hur bra det är att vaccinera sig. Och när man läser den så är man nog inte så övertygad om att det där är så jävla bra. Liksom. Ja. Och det är ju lite av den här pedagogiken som vi återkommande försöker beskriva. Det handlar om att skapa en optik, en bild då, som människor förstår och kan ta till sig och klara av att sätta ord på. Och samtidigt är det ju liksom inte bara att läsa innehållsförteckning för det blir helt verkningslöst. Man måste skapa en tanke i det här som leder individen framåt genom det egna tänkandet helt enkelt. Det måste liksom skapas ett moment för det i det här. Och det kan ju vara lite trögt med människor som bara är intresserade av att ta in intryck från sånt som inte skapar känslor, till exempel prata om vädret och sånt där. Ibland drar man till lite på känslospel och tittar på fotboll. Och laget man hejar på och sådär.
men sådana viktiga saker. Ja, exakt. Det är en livsavgörande grej. Ja, men lite så. Och med det sagt så ja, men det finns ju människor som typ fan har gått och hängt sig för att deras fotbollslag förlorar en titel eller någonting. Så. Ja, men det kan man ju tycka är rimligt. Ja, sådär. Ungefär så. Precis rätt känslogrundade ja. Värderingar låter det som. Jaha, så kommer vi in på en gammal käpphäst då. Ja, det där har du faktiskt hört att prata om några gånger. Ja, lite sådär faktiskt. Och det här med genmanipulerad gröda, det kan man ju ha, så att säga. Det behöver ju inte bara vara, så att säga, ja, agronomernas förtjänster det handlar om. Det kan ju också vara, så att säga, metabola effekter hos dem som stoppar i sig de här grejerna sen. Som kanske kan upplevas som positiv för olika industrier. Inte nödvändigtvis bara livsmedelsindustrin, utan till och med läkemedelsindustrin. Har vissa förtjänster att göra på att man manipulerar grödor så här. Och med andra ord, enkelt uttryck kan man ju säga så, det kan ju finnas möjlighet att det finns ett uppsåt att göra människor lite mindre friska helt enkelt. Går inte ut till slut av det? Nej men typ, nej, alltså, så är det vaccintider. Det skulle kunna vara så i alla fall. Skulle absolut kunna precis, vara precis, det ska inte helt uteslutas. Nej. Och vad händer sen? Ibrahim Baylan avgår. Dags ja. Att göra någonting annat. Ja, det var länge sedan Baylan. Men... Ja, det skulle han gjort för länge sedan. Det skulle han för länge sedan. Han möjligen hade slutat avgå. Ja. Eller slutat behöva avgå. Exakt. Ja. Men det är ju kul att se hur de är. Med. Det är Löfven, det är partisekreteraren, det är Säpo-chefen, det kommer Baylan. Ja. Jag rullar på. Och så vidare. Det är ju lite det som det är nu här. Och Sverige är ju unikt. Speciellt i de här sammanhangen. Och det kan man ju tycka är bra eller dåligt. Maktens elimineringsbehov och skolan var en gammal käppe som vi har kört 10 miljoner gånger på samma tema som vi just pratar om. Ja. Och därför kom den delningen upp i det här. Och det är faktiskt värt att fördjupa sig lite i de här sakerna nu. Och det är återigen, det är viktigt med ord här nu. Mm. Faktiskt, väldigt, väldigt viktigt. Oerhört. Ja. Och jaha, vad ska vi säga? Den här professorn i Portland State University, han tycker att det här är egentligen ett jävla PK-korridor alltihopa. Ja, det går inte att tycka någonting som är avvikande från det är liksom politiskt. Den gängse normen. Och jag vet inte om så han känner till Sverige så där jättemycket, men någonstans så kan man väl återigen tänka sig att vi är någon form av förlag för dåliga saker. Det börjar bli en månad. Ja, vi skrev så här då, att vi svenskar minns med vemod den härliga tiden under förra århundradet med införandet av tyska skolan med Führerrede i Stockholm 1944 då den svenska befolkningen samtidigt på större skala började onduleras till får av statsråden Bagge och Holmberg under skolreformernas glansdagar ledda då av den allt mer riktige professorn Erik Welander naturligtvis återigen. Språket är viktigt och språkvårdens pappa i Sverige, han har haft ett stort inflytande. Han gick liksom aldrig i pension av en eller annan anledning. Det kanske vi ska komma ihåg i det här. Han blev över 90 år gammal. Ja, och den här stackars professorn i Portland som inte alls är någon stackare utan faktiskt säger som det är, han säger så här att studenter i Portland State lär sig inte att tänka, de tränar snarare för att efterlikna ideologernas moraliska säkerhet eller grunder då. Stod det i brevet som publicerades från Barry Weiss Substack-sida. Weiss själv arbetade tidigare för New York Times fram till 2020 då hon avgick och anklagade sina Times-kollegor för mobbning och hävdade att tidningen kapitulerade inför Twitter-baserade tryckkampanjer då. Och ja... Som sagt, de har avstått från universitetets sanningssökande uppdrag och driver istället intolerans mot olika uppfattningar och åsikter. Det är ingen som kanske känner igen det här på något vis. Alltså. Står det någonting ovanför Uppsala universitet? Ja, jag tror det står faktiskt att fader vår i himlen är. Nej, det står på passen av andra. Jaha. Det är det med att tänka rätt och tänka fritt. Du tänkte på det? Ja. Ja, men det kan spela roll. Det är ganska spännande. Vi har publik idag för övrigt. Mm. Det är live-mys. Det är live-mys idag. Ja, precis. Och det är därför kom ni lite försiktig i... Ja. Ja. Jag blir så blyg när vi har live. Ja, ja, precis alltså. Jaha. Det här är ju en lite annorlunda historia kan man säga. Kriminella tar över upphandlingar
Och det är en stor frustration kring detta. De flesta tycker att myndigheterna måste kunna tala med varandra. Det är ju närmast en hygienfaktor och förutsättning att vi ska kunna stoppa ohederligheten. Ja, säger någon som heter Henrik Grönberg. Och nu befinner vi oss i det klimatet att vi närmast är förvånade över att det inte hette Henrik Kyvlund eller något sådär annat passande. För det börjar bli en uppsjö. Ja, visst alltså. Och jag vet inte heller, och det är som vanligt i de här sammanhangen, man får ju ta och väga de möjliga syftena innan. Så att man gör ett möjligt avgörande i det här. Redan, här står det ju så här, och det kan man ju faktiskt tänka, redan det här måste man ju liksom tänka sig så att fan, kan det verkligen vara så att det här inte är syftet bakom hela skiten? Redan det här är alltså ur svenska medier i nutid alltså, och då får man fan med tänka till, det här hade inte stått då för förra veckan. Nej. Så snabbt går det nu. Ja, men så. Alltså, redan innan Skatteverket bakband sig själv hade både polisen och upphandlingsmyndigheten försökt visa på problemen. I en gemensam skrivelse till regeringen redogjordes för svårigheten att stoppa kriminell verksamhet i upphandlingsärenden. Den landade på regeringens bord 2017 och har inte, trots upprepade påstötningar, orsakat någon aktivitet, än mindre något svar från berörda statsråd. Man får nästan intrycket här av att Stockholmsbyråkratin fungerar. Ja, men det ser nästan ut som de vill bevara korruptionen. Ja, visst, absolut. Men det är alltså, de bevarskodar. Jag säger ju inte att det är så att de vill det. Nej. Men man skulle kunna förledas och få intrycket av att det är på så vis, tycker men jag. Men det kan ju hända att de luras på något. Ja, men de liksom spara lite, jag vet inte. Nej, lite kul stämning i korridoren, jag vet fan. Som sagt, det var och på tal om när det blir så jävla dumt, det här handlar ju om att exponera det här, den problematik som vi står inför. Och då måste man välja lite olika metoder, och det är som sagt i olika länder och olika kulturer, olika så att säga publika mottagare för signalerna reagerar olika helt enkelt. Och det kan man ju förstå eftersom det har förts fram olika kulturer för att anpassa dem till regionala förutsättningar helt enkelt, för att kunna hålla på med det här ska genom söndring och så vidare i all jävla oändlighet. Och, men vi är inte säkra nu alltså på att vi inte har nått en någon form av absolut bottennivå, va? När det gäller att reta upp det svenska Indien. Vi börjar i vart fall närma oss den nivån då man så att säga börjar starkt ifrågasätta, är det verkligen möjligt att vi ska behöva hålla på det här viset? Ja, först och främst, alltså första tanken är att det här är ju inget gott betyg till befolkningen så där, när de måste flaska på med detta. Och det andra är, om inte det här funkar, hur fan ska man toppa det här? Ja, för saken är ju den då, alltså återigen, att det går ju inte att skriva ut en innehållsutveckling. De kommer aldrig skriva så här, vi har varit dumma och gjort fel. Vi har ljugit. Ja, precis. Nej. Det går ju inte, för folk måste ju förstå att det här är ju liksom inbyggt i det här, precis som vi sa innan. Statsråden hörde liksom inte av sig angående det här, när myndigheterna påpekade att det här var inte så bra. Och jag kom på att de fick ju sin lön ändå. Ja, precis. Och då kan man väl tänka sig, då måste man ju dra till lite för att folk ska så här, tänka efter. Och jag kan ju säga så här att jag, det trodde jag inte jag skulle få se på denna låga nivå. Va? Och ja, vad ska vi säga? I SVT då, så går det ut på Riks alltså. Så sätter man rubriken alltså, mer hundbajs och ingen julbelysning i Sundsvall. Man kan säga att har inte norrlänningarna blivit förbannade förut? Så kan man ju säga, då är det lite skitnödigt skulle man kunna säga. Jag tycker, ja, men SVT säger till dem att ni får trova runt i mörkret, det passar ju för hundskitarna. Och gå i hundarna liksom. Men det var jävligt bra också, för de skulle inte få någon snöröjning. Så på så vis var det ju klockrent ju. Ja, vad ska man säga? Det som göms i snö kommer upp i tur, så kan vi säga. Ja, men så kan man också det säga. Ja. Men jag drog till mig lite, för jag var lite irriterad kanske. Du säger så här. Som sagt, 1000 spänn liter för diesel och samåkning, alla indisk modell i 25 grader kylaren på sina
50... sitta på busstaket. Ja, precis. Alltså. Ja, visst, och knyta händerna i byxfickorna. Bägge händerna håller i sig. Dubbelt så arga. Ja, precis. Och ett tvärbommat systembolag borde väl göra bättre effekt. Alltså. Mm. Men det är nog för klent och för lite för att väcka Norrland. Alltså. Ja, nu är det nu får de fan ta sig samman. Alltså. Ja. När SVT går ut med mer hundbajs och ingen julbelysning, då vet man som att... Som sagt, det är svårt att se hur SVT ska poppa. Alltså, de reflexiva kontrolleffekterna måste... Annars kan man inte väcka folk med det där. Ja, då, och då har man ju redan försökt med att alkoholskatten skulle vara högre i Norrland och lägre i Skåne. Men nappar de inte på med sant. Alltså, den gick inte in. Det sket de i liksom. Hålla för fulla kanske. Ja, eller också hade de börjat bränna för mycket hemma. Alltså, vi vet inte. Ja, skitviktigt. De är ju lite ekonomiskt sinnade på det viset. Aggregaten stod redan på fullt ställ liksom. Ja, men det kan vara så. Du kan vara så. Ja, men som sagt, var mörker och hundbajs. Det... Ja, men det är ganska bra så. Ja. Jag har öppna samhället utan krav på vaccinpass. Mm. Och den här innehåller ju en intressant skrivning längst ner. Och det behöver vi inte gå ut närmare på nu, för den kommer senare. Men om man tittar på de här insändarna då, de här juristerna som har skrivit under det här. Mm. Har du sett på fan alltså? Det finns en entusiast där till den här fina kvinnan Ruth Bader Ginsburg, en gammal Sverigebekant. Ja. Hon blev hedersdoktor i Sverige, tror jag. Hon var inte hon lite intresserad av det här med feminism och kampen mellan könen? Och det svenska rättssystemet. Ja, precis. Ja. Sen hon var förkämpe för kvinnans rättigheter och kvinnors rätt till abort. Hur fan är det med aborterna? Det är bra med aborterna. Ja, de verkar komma upp både här och där. Bara både Norge och USA. Ja. Och det är ju liksom, alltså det... Ja, man ska inte radera så mycket kanske. Men den där jävla skiten, det är organhandel och grejer. Det är organhandel, det är fosterhandel. Ja. Handel med fosterdelar. Det där är vedervärdigt. Ja, det är helt... Det är som det existerar, det är... och det måste tas, det måste adresseras det också. Ja. Det är aldrig någon ordning på det. Precis. Och vad ska man säga? Det står här uppe någonstans att... Efter, så här att man tycker då liksom, den här logiken i det här, vi tar den igen sen, eller vi kan ta den så här att om vaccinen bedöms vara tillräckligt effektiva så behövs inga vaccinpass, eller då omvänt alltså, om vaccinen inte bedöms som vara tillräckligt effektiva, då behövs heller inga vaccinpass. Och nu börjar det behövs inga vaccinpass. Nej, men det får man inte skriva, va? Nej, men det då tar man bort den sista möjliga lilla delen av de reflexiva kontrolleffekterna. Mm. Alltså om man talar om det för dem, då behöver de inte förstå det. Nej, och sen skiter de med att tänka på det. Mm. Du måste liksom lämna ett litet... Men då kan man säga, nu börjar stegen bli, som man säger, riktigt, riktigt små så här. Alltså pyttesmå. Och när hundbajset ligger kvar på Sundsvalls gator, julbelysningen inte på och så vidare. Och då är vi på, liksom, om vi ska dra det här på någon form av jämn linje, då ska vi säga, nu är vi på trist låg, eller som du säger, alltså, det är inget överbetyg alltså, åt den svenska befolkningen, man måste hålla till på den nivån. Nej. Det är liksom, det är bilderbok som gäller, det är definitivt inte läsning av text. Det är snart en pekbok. Ja. Alltså. Den här Welanderska svenskan alltså, att tänka rakt, tänka kort, tänka enkelt och på svenska då alltså följaktligen. Ja, den har ju sina effekter, tro inget annat. Och då behöver man inte ens vara empatisk. Men jag tror vi lämnar, jag tänkte att jag ska försöka undvika att få igång någon empatitråd på det här klippet. Ja, vi får också faktiskt tänka till lite mer själva här. Ja. Och naturligtvis, då kommer Kadhammar in i bilden, och det kan man väl säga är naturligtvis lite synd om honom. Han kan inte ha så lätt med andningen. Gör han med bravur. Ja, eller hur alltså. Glider in där på flinten. Liksom. Jag tycker att halsen ser lite smal ut faktiskt på honom. Han kanske har hållit igen på, eller kanske så att säga, har lite... Ja, han är lite katabol i metabolismen. Alltså man kan väl säga att den där öppna portkragen lurar inte mig. Nej, precis. Det sitter ett stackel där helt enkelt. Ja, jaha, och jag vet inte vad vi ska säga om Kadhammar. Jag tror vi har gått igenom Kadhammar tidigare och med vilka syften han så att säga verkar och så i det här systemet. Och nu är han alltså tvungen att skriva då att vaccinvägrare, de borde få pynta för sin egen vård om de blir sjuka. Mm. Ja.
Ja, ja. Men det är rätt eller fria aborter då, eller hur? Ja, kom, jag vet inte. Det kommer tillbaka till det också. Ja. Det är samma, man kan ju fråga alla de här mito-människorna som var på tapeten för ett tag sedan. Ja. Så liksom, ja, kvinnans rätt till sin kropp och hej och för all del, fine, det är inte så. Men det verkar försvinna när det kommer till vaccin. Då har man ingen rätt i kroppen. Ja, det verkar vara något helt annat. Det verkar vara. Det är inte så jävla honkigt längre liksom. Nej. Lite udda det där. Ja, lite speciellt. Man kan säga att det ser lite motsägelsefullt ut och lite inkonsekvenskt liksom. Och då kommer pundamatt in i det. Då kommer pundamatt in. Hedliga. Ser ut som en riktig tjackdåre liksom. Ja, med den bilden i sig. Ja, det... Men du menar att han inte ingjuter förtroende när han ser ut sådär? Jo, alltså jag tänker direkt. Alltså jag vill köpa något av honom. Vad som helst i stort sett. Ja, men han ser pålitlig ut på honom liksom. Ja, eller hur? Inkarnationen av pålitlighet. Ja, ja, ja. Det är sinnebilden liksom. Googlar man pålitlighet så är det hans bild som kommer upp. Ja, precis alltså. Det kan vara så. Och ja. han tycker vi kan... Det var 5 vaccindoser. Kom igen nu, det är hundbajs, det är mörker, det är 5 vaccindoser. Ja. Det är vaccinpass som behövs men de inte behövs. Det... Herregud, det går inte ens att vara ironisk och satirisk längre. Nej, inte ens det. Det är så kort liksom. Ja. Vi går inte att veckla ut. Nej, det går alltså, att säga. Det är så jävla dumt så det... Det är bara ett litet steg kvar till man måste säga att det är så här de har gjort. Mm. Det går inte att skapa någon egen tankeprocess i mottagningen. Och kommer det dit så då kan du kvittna ändå. Ja, men så. Skitmatning bara samma som det har varit innan. Ja, men precis. Jaha, storfinansen smiter från bussen fast de har lovat att inte göra det. Vad oschysst. Eller hur? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag också. Mm. Jävla oschysst. Ja. Och jag tror att slutet på den här är lite bra faktiskt. Och det här är ju som allting annat nu. Alltså det här är också frågan om hundbajs på gatorna och ingen julbelysning. Det är det. Det är vad det är. Alltså, det är svårighetsgraden på det här. Och ja, då varför gör man det här? Och då skriver man så här helt enkelt. Men kanske har någon ansvarig som ändå gör såna här dumma saker. Tampas med insekts- eller råttinvasion och tänkt att det säkert blivit... fler i takt med att det blivit varmare och klimatkrisen, ja, den är ju definitivt långsiktig. Och jag vet inte om man går, alltså det är svårt att säga nu. Nu är vi där igen. Det är svårt att säga något om det. Ja, om man inte ska säga liksom och förta all möjlighet till egna reflektioner kring vad som är skrivet. Så det enda vi kan säga egentligen, vi får hålla med. Ja, kanske har någon ansvar gjort det. Ja, det kan vara så. Ja, men så. Ja, vad mer? Nej, jag vet inte. Nej, det kan ju vara så. Ja, det tror vi också. Jaha, amerikanska underrättelsetjänster finansierade, ja, en ukrainsk spionstingoperation mot då ryska legoknektar. Mm. Nu måste vi tänka efter här vad som står egentligen i texten så här. Då står det står det så här. Ja, enligt, eller mot då, förut, vad man ansåg vara då, ryska legoknäktar. Men det måste ju också vara så här då, att de här Kreml, de håller sig väl kanske inte just med väldigt mycket sådana förband, för ur ett trovärdighetsperspektiv är det liksom inget bra att använda sig av annat än reguljära förband. Ja, och med tanke på att hela världen är ute efter, eller hela världen, men ja. De har stora krafter emot sig, en propagandamaskin och grejer, så ja. Det har varit väldigt dumt. Ja, men det kan man ju sänka sig. Ja, men eller hur? Behöver inte ge liksom fienden gratis. Däremot så kan man ju tänka sig att det finns ryssar som har fallit för lockelsen eller frestelsen att sälja sin själ eller moral för pengar. Det är inte jättesvårt. Det är inte jättesvårt, för det är nämligen så att det finns sådana i Ryssland. Mm. Inte i Sverige i och för sig. Nej, inte i Sverige. Nej, där skulle aldrig någon sälja sig för pengar. Här har vi högre moraliska värden och ställningstaganden, kort sagt. Det vet ju alla, liksom av ryska. Jaha, och det här är ju någon sån här... Ja, de uppges vara representant för ett privat militärt företag som erbjuder stora summor för obefintligt säkerhetsarbete. Och då har då... vid ett försök att locka fram ryska legosoldater. Det här är någonting som uppenbarligen har förekommit i andra sammanhang där, kan man tänka sig. Och det var väl ändå så det här med Svoboda och de här högerfalangerna och de här nazistgänget då med Kolomojski. Mm. Han var ju dessutom judenasse då. Det är den första offentliga judenassen till och med.
Det har ju funnits några tidigare sådana, men han var liksom, gick ju med svastika och kippa samtidigt. Det var ju originellt. Ja, det var mycket originellt. Vad hände det varje dag? Ja, och internationella judiska rådet tyckte han skulle uteslutas från judedomen. Han skulle sluta vara jude. Då undrar vi andra liksom. Han skulle sluta vänta, vara religiös. Ja, men vänta, kan man bara ut, ska man säga så här, nu är det inte jude längre. Ja. Nu är det något annat. Ja, visst. Oklart. Vem är det som bestämmer det där egentligen? Bra fråga. Kan man bestämma då i och med det att nu är du antisemit, för jag säger att den människan som du är elak mot, ja, den är en juden. Mm. Nej, men det kan bli mer spännande värld om det så ska fungera. I så fall är alla andra giraffer. Nej, det tycker för inte det jag. Bestämmer jag. Jag tycker de är tapirer. Cefalopoder. Ja, det fick de. Ja. Jaha, det är väl regeringen då som vill höja taket för sjukpenningen, påstår sig där. Men är inte han avgången den här liraren? Han är en politisk död, kan man säga. Va? Det kan man göra. Mm. Men det går ju fortfarande att använda det taget troligtvis. Ja, kanske. Har man tänkt något här? Någon kanske har tänkt något. Kanske den här, ja, man skulle kunna tänka sig, han får göra ett par riktiga slaskjobb. Lite Bidens. Och sen tar man in Maggan. Mm. Så får hon slaska, får hon vidare. Slaska vidare till avslutet. Nu vill jag bara säga, Maggan plägar snaska ur en flaska. Men det gjorde du inte. Men hon är ingen slaska. Det gjorde jag inte, nej. Och det kan väl tänkas att hon har fått ta vid stafettpinnen i sin mans andedräkt då. Mm. Kanske. Mm. Kan vara så. Hon sa förresten en rolig sak. Ja, enligt en nationalekonom, en professor som hade avgett en rapport, det var för SVT det här. Och hon hade skällt ut med noter och kallat rapporten en mental härdsmälta från den från det finansretoriska rådet. Det är lite ord att fundera på. Det är lite ord, vad hon säger. Ja, det är alltså finansministern som säger. Känns inte det som hon är lite sådär systemhotande? Det känns faktiskt nästan som att Kent Werner borde rycka ut den rykta konspirationsteorin. Det känns ju faktiskt som att hon har lite koll på ord och så. Det skulle man kunna säga. Faktiskt mer än vad man kanske kan tänka när man ser det. Ja, det kan man ju tänka. Som kanske inte är så snäll då. Behöver inte vara. Nej, jag känner henne inte så. Jag har ju så här träffat henne då på Almedalen, så jag har faktiskt haft lite på ord med. Jag kan inte säga att jag känner henne. Nej. Däremot så ser jag vad hon gör och jag ser vilka frågor hon inte adresserar. Ja. Men jag vet inte om det går att vara mer torr och tråkig i det där ämnet heller faktiskt. Det börjar bli lite... Det kan jag försöka. Att, nu, det är hundbajsnivå på det. Ja. Det är liksom... Ja, det blir snart kontakter av fekalieinspektionen. Percy Nilsson, han gör businessen också. Han säljer Malmö Arena för 1,9 miljarder. Mm. Inte för att vara sån, men Percy är ju lite göteborgsk. För i akt och mening. Mm. Så. Det tänker jag säga emot. Goa gubbars anda liksom. Ja, trots lite grann så. Lätt, så. Mm. Ja, det verkar vara nästan som ett huvudstadssyndrom. Kan man väl också säga. En huvudstadsbyråkrati kan man säga. Vi pratar om huvudfotningar, det är något visar för ett tag sedan. Ja, bilderna måste vara tydliga. Bilderna måste vara tydliga och då får man hålla dem på huvudfotningsnivå. Ja, och inte får det bli för många bilder heller. Nej. Huvudfotningar precis. Från huvudstäderna. Och om ni är ju tacksamt sådär, de håller sitt stackel högt med en viss stolthet skulle man kunna säga. Och vi har kommit till den nivån nu att vi börjar överväga om ni som... Ja, så att säga, företeelse betraktat med, i dagens ljus eller verklighetens ljus, kanske till och med skapat med just det, för det tillhör ju trots allt Schibsted. Mm. Mm. Ja, man funderar. Och vi kan ju säga så här, att vi är inte av den uppfattningen i alla fall att hela planeringen bakom det här som sker nu började liksom inte 10 november 2019, den började något tidigare och till och med något tidigare än vad Donald Trump blev president. Och man skulle kunna säga så här att rent internationellt kan man säga så här att det fanns två stycken helikopterhangarfartygen i missilklassen tillverkade av Frankrike som skulle köpas av Ryssland. Det där, den historien kokar upp nu. Och den här var ju gjord då alltså för ryska attackhelikoptrar. Det var de systemen som fanns implementerade helt enkelt. Och den gick till och med genom sina provturskommandon, alltså tester i
ja, skarp miljö då, eller man ska kalla det sjön, alltså havet. Och man undrar ju då någonstans hur fan det där kom, så för det som kom alldeles efter det var en lite märklig grej, för de här var ju så att säga byggda för en viss typ av helikoptrar med liksom med servicebehov och såna här grejer då. Det var ju liksom därför som man, alla såna här, du kan ta det först som sist, alltså alla såna här system är byggda baklänges i vad folk i allmänhet förstår. Och det är inte så ovanligt att det är så i och för sig. Men det här är så att först har man ett vapen. Och sen bygger man en plattform och sen bygger man en bärare för det här vapnet. Det vill säga man har till exempel en missil av någon omfattning eller form. Sådär. Och sen tar man då, ja, en plattform eller bärare då för den här. Det är en ubåt till exempel. De bygger då ubåten runt vapensystemet. Det är liksom som är prylen. I det här, man kommer inte på att man ska bygga en så här lång ubåt och sen se vad man får i det. Ja, precis. Efteråt så kommer man fram till att man måste se, ja, vad man kan ha den till. Liksom. Mm. Det är tvärtom alltså. Ja, och det gäller ju samma sak här. Det här handlar om de här helikopterna. Man byggde båtar för att administrera de här helikopterna. Och det märkliga med det här, det var ju att Egypten köpte de här två hangarfartygen. Och vad som var ännu lite mer märkligt, det var ju det att Ryssland faktiskt sålde såna här attackhelikopter, det vill säga sina hemliga vapensystem, till Egypten. Egypten. Var inte det lite speciellt? Lite småhull alltså. Det känns ju som att möjligtvis har det funnits en strategisk planering bakomliggande alltså. Kan det vara så. Eller då dold, och då är väl det en konspiration, va? Det är klart att det är. Ja, då är det ju så. Ja, det kan man med allt. Fog i världen, säger jag. Ja, men precis alltså. Och ja, nu har vi kommit långt fram i det här. Och demokratin är hotad av Ryssland och inte av jihadister, skriver Omni då. Och ja, vad ska vi säga? Om den västerländska demokratin är hotad idag så är det inte i första hand av jihadister. Och det är alltså inte afghanerna eller talibanerna eller ISIS eller så, utan av informationskrigföringen från framförallt Ryssland och dess nyttiga idioter i ekokammaren i väst alltså. Ja, och jag vet inte om man ska ta det på allvar och man ska bli rädd nu här alltså, för Expressens ledarsida skriver om Sveriges coronastrategi och att det visserligen är rätt att slopa pandemirestriktionerna, men att läget borde vara betydligt bättre. Folkhälsomyndigheten har ändå inte något klart besked i frågan om det här med vaccinpassen. De står lite som åsnan mellan hötapparna. Att de är åsner är inte så svårt att förstå, men att de inte är tröttna på att äta hö, det är svårare kanske. Om att vaccinera barn från 12 års ålder följer ett mönster av trögt beslutsfattande som präglat det svenska agerandet, anser tidningens ledarsida. Sverige har fått betala ett högt pris för den saktfärdigheten. Annars brukar man säga så här, fort fel, va? Ja. Fort fel Sverige. Nej, men så är det inte alls, utan det här är en trist historia. Demokratin är hotad av Ryssland och inte av jihadister. Det är lite under hundbajsnivå, skulle jag säga. Ja, men så, visst, absolut. Ja, det blir inte över i alla fall. Alltså. Ja, och när de på grund av coronahotet förbjuder Kalle Anka på julafton, då kan vi vara helt säkra. Det har vi försökt med förra året ju. Man skulle inte sitta fler än fyra stycken och titta på Kalle Anka. Det kan man var säga. Det var så jävla korkat. Ja, det var ju bomsalva som heter duga. Det var inte ens... Ingen reagerade alls. Nej. Och det var så mycket folk som hade protesterat mot det här och ville kolla med Kalle Anka. Med fyra. Så då ställde de in sändningen här för mig, va? Till och med det. Oh, fan. Ja, det var en sån där. De ja. Hur som helst. Fantastiskt. Jaha, det svenska rättssystemet. Det var det. Det kommer artiklar hela tiden och svenska domstolar verkar vara byggda baklänges helt enkelt. Mm. Och mycket av lagstiftningen tycks vara ägnad ett annat syfte än vad som uppgivits. Mm. Och det är ju svårt. Mm. Land ska på lag bygga, och har man då Stockholms byråkrati som, ja, den byråkratiska styrelseformen, då känns det som att man måste ha ett rättrustet rättssystem också. Ja, om nu land ska på lag ska bygga, så det motsätter jag mig väl inte. Men om nu lagen är rött, om man blir landet då? Ja. Men man kan väl säga så här, det är ju ändå utredningen om de går på remisser till de här instanserna inom Stockholms byråkratin. Tenderar inte det, tror du, färga av sig på något vis hur skrivningen blir? Skulle man kan tänka så här. Om man är lite konspiratorisk. Ja, men lite så. Jag vet inte. Jaha.
Tedros, va? Uppsala universitet höll jag på att säga, och rasbiologiska institutioner, men i alla fall Umeå Tedros då, och Knut och Alice Wallenbergs stiftelse Tedros. Kave. Ja, jag kräver en förlängning av boostermoratoriet till åtminstone slutet av året för att varje land ska kunna vaccinera minst 40% av sin befolkning, sa Tedros i en onsdagskonferens. Han tillade att man, medan nästan alla rika länderna har nått en vaccinationströskel på 10%, så nog två tredjedelar under 40%-sträcket, inte ett enda låginkomstland har nått något av målen. Anar man här en tendens av att Tedros vill säga att det är mycket mer synd om de fattiga länderna på jorden som inte har fått sitt vaccin. Mm. Kanske det är så att man ställer upp de fattiga länderna och deras hälsa mot de rika länderna och deras hälsa. Det verkar så. Mm. Och då kommer man ju vidare på det. Hur kommer det sig att de är fattiga och de rika rika? Mm. Och hur kommer det sig då att dessa vaccinbolag som ju gör allt för att rädda våra liv inte bryr sig lika mycket om fattiga länder tydligen? Nej, men är inte det konstigt? Ja, det är lite udda. Så om det nu är med alla människors lika värde och de... Ja, men så. Ja. Men det är lite konstigt det här. Igen alltså, säger vi det att det går inte ens att ironisera över det. Hur var det inte någon på Lundin som fick sparken? Jo då. Tänk, jag vet inte varför jag kom på det här nu. Nej, inte jag heller. Det hade med fattiga länder att göra. Vi får se om vi kommer på det. Jag får vara lite icke-reflexiv kontrollmässig här nu. Och säga att det har med Lundin Oil att göra. Mm. Eller så. Ja, men ja. Vi kommer dit. Vi kommer dit, men ni förstår att nu är det på hundbajsnivå. Ja, exakt. Ja. Så nu är det på hundbajsnivå. Och när DN tar in insändare, då börjar man liksom konstatera att det här ser mörkt ut med den här egna förståelsen och så att säga, det progressiva tänkandet hos individen. Ja, jo, men så. Det är två ord man inte hör så ofta i Sverige. Nej, de brukar inte hänga ihop liksom. Mm. Av någon anledning då. Och insändaren handlar om att respektera oss som inte vill ta vaccin. Det är lite märkligt. Man får ju ett intryck av det här att varför ska man respektera att andras åsikter ska få existera? Det verkar onödigt. Eller? Ja. Nu är ju vi ett hot. Mm. Som inte tycker att vaccin verkar vara en höjdare. Mm. Mot då hela den västliga fria världen med sina humanistiska korståg och freds och demokratiutveckling på bred skala sedan ett par hundra år tillbaka. Lyckade platser som Irak, Syrien, Afghanistan och så vidare. Det har ju fullkomligt, det har ju varit en veritabel succé hela vägen. Det kan vi ju konstatera i vart fall. Jaha. Det är ju också en viss nivå på det, och reklamen igår var ju populär i vanlig ordning. Och det kommer sådana här faktacheckare då här och tycker du att... men du fick en faktacheckare på den där. På den där, till slut, ja. Mm. Det är den där kvartsmiljoner med röster som hittar precis. Och den i sig ligger ju... Du är inte så snäll som du säger. Det är ju visst. Nej, det är inte du ser. Va? Du ser ju, de kollar det här med falsk information. Det är varför att inte du skulle bli ledsen. Ah, du tänker så. Det var ju jävla hyggligt då. De är rättvisa. De måste vara snälla mot dig. De kan inte bara liksom hålla på och hacka på dig. Liksom. Då blir du knäckt. Ja, det blir det. Det tar styck när de går på. Liksom, och på. Ja, jag blir helt förstörd. Varje gång jag får en sån. Nu då? Tänker man, nej, nu gör du jag fel. Du ihop i fosterställning under bordet och syns tunga. Ja, absolut. Mm. Ja, det är, jag misstänkte att det var så. Därför försöker jag vara lite hygglig ibland. Du är en god människa. Ja, faktiskt. Ja, tycker jag själv. Mm. Inte så många andra, men det spelar ingen roll. Ju deras problem. Här har vi, det här, här har vi liksom, det här blir ju katastrof i kommentatorsfältet. Alltså. Titta, alltså, det var liksom, någon kom med en boll och så kom det ett gäng hundvalpar och så slängde de den här bollen. Och alla hundvalparna bara försvann rakt av liksom. Det kan man säga så här. Där sket jag en lök stor som en pumpa. Det var inte alls så jag tänkte. Okay. Nej, för fan, det där blir... Nej, fy fan, vilken jävla. Hur som helst då, så sitter det då ett antal lirare på Guantanamo. Mm. Och de här antal lirarna sitter där av en möjlig anledning. Eller kanske flera möjliga anledningar. Men några verkar mer troliga än andra som är mindre troliga helt enkelt då. Och de här Guantanamo-fångarna då släpps från Guantanamo. Och sen åker de till Afghanistan och så blir de ministrar.
Och jag är inte allihop, bara fyra utav fyra fem. Av dem, och så var det någon som var ja, den femte var ju fortfarande väldigt prominent och sådär, ja. Men han satt inte i regeringen. Eller hur? Alltså, ja, och då kan man ju säga så här att Wolfgang Hansson som slutsatsdragare i det här. Han fick den stora äran att täcka detta. Han var glad han blev. Ja, han måste ha blivit glad. Ja, det är helt säkert. Ja, det är absolut så är det. Mm. Och då måste man tänka lite så här. Att om det nu, vi vet då att Ryssland säljer de här konstiga helikopterna som är liksom sammankopplade med jättestora system i de ryska militärerna, alltså den reguljära militären. Och det här sker alltså 2012 alltså. Och där måste man då ana lite oro i sammanhanget och tänka så här, kan det finnas en strategisk planering här va? Man säljer liksom inte strategiska plattformar och vapen till folk som man misstänker kan använda dem emot en själv liksom. Det är inte heller kärnfysik. Nej, det strategiska sammanhanget är lätt att underskatta för många svenskar kan vi säga så här. Ja, och då vet ju vi ju ungefär hur planeringshorisonten ligger åtminstone alltså. Ja, det var i det sammanhanget. Det var ju 9 år för så fall. Ja, ja men då. Så, och ja, Guantanamo-fångarna här har ju suttit där under väldigt lång tid också, naturligtvis. Mm. Och den spontana tanken hos någon som lite analytiskt tänker så här då, att de här människorna som sitter där inne sitter ju där för att inte informationen ska läcka ut, eller man vill ha kontroll på dem så att säga därvidlag. Men får man samtidigt dra det till så här, jo men om det nu är så allvarligt med de här människorna, ingen vet ju vilka som sitter där. Det är inte så att man kan ringa dit och fråga precis. Alltså. Eller ringa till amerikanska kriminalvården. För den är nämligen privat i största allmänhet. Svarberg hade kanske kunnat. Ja, Carl Henrik hade kanske kunnat. Han kunde nog ha haft presskonferens på gården. Men nu har vi inte tillgång. Så det gills ju inte riktigt i det sammanhanget. Och då kan man väl nästan säga att då fanns det någon mening med att de skulle kvarstanna i livet alltså, inte vilja i frid. Uppenbarligen sådär, ja precis. Mm. Och när det blir så här till exempel att de direkt släpps och direkt efter så blir de alltså ministrar i den afghanska regeringen som tillträder imorgon. Ja, det, då kan man säga så här att då ligger det i farans uppenbara riktning helt enkelt att det här är någon form av planering. Eller hur? Ja. Längre planering till och med. Mm. Ja, för det har ju försvunnit folk på de här lägren förut. Ja. Eller det kan man misstänka. Man vet ju inte hur många som sitter där och hur länge de har suttit där. Det är ju liksom ingen redovisning på den delen på det sättet. Men alltså. De här är ju redovisade. Och att Gina Haskell var chef för hela den verksamheten tidigare, det kan nog ses som någonting som inte är en utpräglad slump i alla fall. Då. Så kan man väl säga. Hon kan faktiskt spela boll längre än vad folk tror. Ja, men lite så. Och ja, då kan man ju undra de som tyckte att hon måste vara en absolut förälder i de sammanhangen. Skulle man kunna säga, ska man kunna göra allt det här med de här människorna hit och dit utan Gina Haskells medverkan? Ja, knappast, helt enkelt. Ja, Wolfgang i alla fall, han är säker på att talibanerna kommer börja äta barn och mörda hundvalpar. Det är alldeles precis som talibaner lägger göra enligt hans han litar inte på mediala omdöme då. Alltså. Han litar inte på precis, talibanerna. Alltså. Och sedan de återtog makten i Afghanistan har talibanerna hävdat att de ska ha en mjukare linje än förra gången. De nya ministerutnämningarna motsäger det här då. Och som sagt, det var väl inte alls planerat. Mm. Nej, och eftersom det här sker under Joe Bidens fögderi eller sådär då, kan vi väl säga. Ja. Så måste man ju också tänka sig att det nog ligger i farans riktning lite grann att det här har ju varit planerat rätt länge. De har ju suttit där länge. Mm. Och när han blir president så blir de här frigivna. Och sen hamnar de i Afghanistans regering. Jag menar, kom igen nu alltså. Mm. Nu måste man faktiskt klara av att förstå att det ligger någon form av planering bakom det här. Och den planeringen innebär implicit en hel rad olika förutsättningar i det här. Som är uppenbara nu, eller som optiskt blir uppenbara nu, eller uppenbaras nu. Mm. Om folk orkar tänka efter i de här kedjorna. Hur förhåller det här sig till annat över tid? Och återigen, ord är viktiga. Ord är jätteviktiga. Till och med. Ja, alltså har du inga ord så spelar det ingen roll hur mycket bilder du ser. Har du inga ord så kan du inte beskriva. Sätt ord själva på de här förloppen så att ni själva kan betrakta hur ni har tänkt. Mm.
Annars går det inte att betrakta hur man har tänkt om man inte sätter ord på det man har tänkt. Nej. Så är det. Det där är någonting som tycks vara gömt i snö. Ja, men nu kommer så... tö då, då. Ja, trots att det är vinter på gång. Så är det ändå tun som kommer. Ja, det är ju lite så. Ja. Jaha, och det här är ju naturligtvis sköt sig åt helvete också. Ska vi vara lite hårdare, för vi måste gå framåt och höjer vi kranen. Nu har vi klarat 50 kilo mängdpress. Nu går vi mot 100, helt enkelt. Kina uppges sätta stopp för alla nya online-spel. Vad är det här för något egentligen? Kan man fråga sig. Man kan säga så här. De här säljer ju spellicenser till individen. Och uppenbarligen rätt många. Det kan man säga. De omsätter rätt stora pengar. Det är en hyfsad penningintensiv verksamhet. Det är uppenbart. Ja, så verkar det vara. Ja. Enorma omsättningar. Ja. Närmast obegripliga omsättningar för oss som absolut inte är insatta i den delen. Mm. Dock har vi då närstående som är lite mer insatta i de här frågorna och till och med kanske aktiva yrkesmässigt inom de här företeelserna som är helt svårbegripliga för oss gamla gubbar. Mm. Ja, som aldrig har varit riktigt roade på det sättet. Nej, faktiskt, lite, men alltså, inte så mycket då. Ja. Dataspel och TV. Hur som helst. Är det någon som kan komma på ett bättre sätt att tvätta pengar på än att sälja elektroniska spellicenser? Ja, religiös kollekt. Ja, det blir inte lika. Här kan man ju bara... Det ser ju lite konstigt ut, sådär, alltså, med mynt och allt sån där skit. Alltså. Men här då, när man kan ha stora datorer då, som sitter och gör register av, över folk som köper spellicenser då. Det går ju att driva upp omsättningarna precis hur mycket som helst och tvätta pengar genom det. Ja. Det är ju liksom... Man kan väl säga, hittar man på 170 sätt och vålfuska i USA så kan det inte vara större kymmer då. Hitta på några kreativa. Man kan ju säga att det är den moderna erans stora tvättmaskiner helt enkelt. Det är ju inte mycket att be för. Man kan ju inte begära att skattemyndigheten ska sitta och ringa till alla. Men spel och dobbel har ju alltid varit. Ja, men när de ska kolla det, ska de sitta och ringa till alla som har köpt en spellicens på ett sånt här spel då? Eller hur går det till? Hur gör man den revisionen? För det måste ju ske från spelbolag, eller på spelbolaget från den sidan då. Och sen ska man ringa ut till alla enskilda frågor de har. Köpt det här eller inte? Ska man få tag på dem och sen ska och så vidare. Ja, det är som det är. Och när Kina uppges sätta stopp för alla nya online-spel. Då är det som det är. Då är det som det är. Det, annars får man ju ganska lätt intrycket av att de här online-spelen skulle kunna tvätta in en massa pengar i Kina. Mm. Som kan användas för att finansiera saker som kanske inte vill. Kina är så där jävla roade faktiskt. Sådär. Ja, det kan vi säga. Jaha, och läcka avslöjar Facebooks och Ray-Bans glasögon. Och det är väl aldrig så att de här glasögonen är uppkopplade på nätet då och det här på något vis sitter ihop med några servrar? Hur skulle det gå till? Det vet jag inte. Men det var bara något jag fick. Då krävs det en väldigt avancerad teknik och jag har, tror det här finns. Nej, det tror jag inte. Ja. Ja, och återigen, vi säger en gång till, om vaccinen bedöms vara tillräckligt effektiva så behövs inga vaccinpass, eller omvänt då, om vaccinen inte bedöms vara tillräckligt effektiva så behövs heller inga vaccinpass, och det behövs inga vaccinpass. Eller så ska man säga, när behövs vaccinpass? Och varför? Och varför? Alltid. Detta varför? Ja. I Australien så gillar man ju öl och man kan se likheten. Man kröp just nu ner under hundbajsnivån också. Ja, ja. Mm. Och det är naturligtvis ett Five Eyes-land och jag ville ju kaxa upp mig lite då, så jag sa inte ens i Norrland skulle de gå i land med det här. Mm. Och man får väl säga att Five Eyes-samarbetet börjar se lite instabilt ut i all sin exponerade repression. För Australien bestämde sig för att konfiskera alkoholen då och begränsa det för invånarna under de här nya lockdownsen som är nu då, de hårdare repressiva lagarna. Och nu måste man ha då
bara 6 öl, va? Annars kommer då staten och konfiskerar dem. Och det vet du fan alltså. Nej, alltså i ett land där du, om du frågar hur långt det är från där du är då till ett annat ställe, där kan du alltså få svaret, ja, en sexpack. Medan man kör bil alltså, ja. För de som undrar. Ja. Mm. Du kan alltså få svaret härifrån dit, det är en sexpack långt ungefär. De mäter avstånd, du vet. Och de får detta. Nej, men det blir ju en succé. Det är helt garanterat. Det är en given succé. Ja. Och då kanske man tänker, det är lite avigt för norrlänningen att ta till sig det här med julgransbelysningen och hundbajset. Höjda spritpriser. Ja, och det här. Det går de inte hem på. Men det här kan de säkert se då, att i Australien, där verkar de helt dumma i huvudet. Alltså. Det kan man ju tänka sig. Man kan ju tänka sig att de lär av varann lite grann sådär. Att någon, om de nu får till. Och det är kanske lättare att säga att i Australien är de helt jävla hjärndöda. Titta hur de myndigheterna håller på att köra runt med dem. Sådär. Mm. Och för det är lättare att titta på grannen och hans fel då än att kanske upptäcka sina egna ögon och med bjälken i ögonen. Det är också frågan om optik. Man ser lite sämre med en bjälke i ögat helt enkelt. Ja. För att vara lite enkel i den meningen. Jaha, de banditerna i Arizona försökte stoppa den här valrevisionen under ett antal gånger och de är inte så glada i den. Nej, de är inte helt nöjda med att han är på grejerna. De var lite nervösa för att sanningen skulle komma ut i det avseendet. Och det har de väl att stå vid nu, skulle man kunna säga. Det kan man nog säga. Ja, det kan man nog säga. De har hässjen för. Ja, precis. Jaha. EQT-bolaget lägger nu superfiber från Berlin till Haparanda. Och det är lite sådär speciellt. Ja. Får man väl säga ändå. Och det står här i den här artikeln då om den här lilla verksamheten. Och ja, det är väl, vad säger man inte? Det är liksom någon form av kärna i, ja, i internetvärlden eller... Ja, vi har hamnat i en typ av internets mittpunkt, säger hon. Ja, det är konstigt alltså. Ja, och jag skulle säga vadå hamnat, för alltid befunnit och sådär. Ja, kanske det är. Ja. Men det säger hon inte. Ja. Det är ju lite speciellt. Det är ju ingen slump att de stora jättarna väljer just Sverige. Vi har alltså blivit en typ av internets mittpunkt. Men vänta nu här. Det här har blivit en typ av internets mittpunkt. Mm. Är de redan byggt den här kameran alltså? Ja. Eller är det så att kameran när vi bygger den ska vi bli... Vi har blivit, jag fattar inte tempuset här alltså. Nej, det är lite... Det är lite konstigt. Det låter som att vi redan är en mittpunkt. Ja. Och sen ska vi bygga den där utöver det. Ja. Vi ska bli, eller ska vi bli mittpunkt när vi har byggt den där? Jag förstår inte riktigt. Mm. Kanske är för avlagen om saker jag har. Serverkapacitet. Ska man nog inte utsluta. Jag fick för mig någonstans i den här artikeln så stod det något om att man så att säga... Det fanns några bolag som så att säga... Ja, var inblandade i det här. Var det inte så? Mm. De här jättarna bara. Stod inte något om det? Ja, alltså det är... Tror jag väl på början här. Samma gamla... Amazon och Västerås och... Ja, Eskilstuna, Västerås och Facebook i Luleå. Microsoft i Gävle och Sandviken. Och lägg där till alla så kallade co-location datacenter. Co-location. Det ska inte det vara C-A-L-L. Jag vet inte. Nämnde de ju ändå inte Google. Nej, men precis. Ja, exakt, ja. Men de nämner ju Microsoft och de återkommer lite. Och fortsatt stärka Sveriges position framåt i internetvärlden. Jag vet inte, det är konstigt det där. Ja. Men det är inte som vi har pratat om. Nej, inte så mycket. Sverige har ingen central roll i de här sammanhangen överhuvudtaget. Och i så fall då kan vi säga så här. Om det skulle vara så här som man då svamlar om i den här artikeln då, att det, Sverige ska bli det, Sverige i internets mittpunkt, där vi tycks ändå enligt skrivningarna befinna oss redan innan den här är byggd, så får man ju då liksom en intryck av, för jag tror det har framkommit att underrättelsetjänsten använder den här informationen som lagras. Kanske de gör det redan nu då? Nej. Fan, nej. De förr ändå brevduvor fortfarande. Ja, det tror jag faktiskt är där. Det tror jag faktiskt. Ja, jag tycker det är jobbigt att rensa eller städa duvslagen, hörde jag också. Ja, men det får ju den nya killen. Mm. Ja. Jag vet inte, ja. Ja. Och sen är det ju där, EQT. Det är ju ett bolag som har figurerat
flitigt de sista dagarna. Och det, men de är väl ändå kopplade till det där företaget Investor? Mm. Det är de. Mm. Men de här grejerna med internet, de har i alla fall ingenting med Investor att göra. Inte så mycket. Nej, det tror jag. Jaha, Vladimir Putin har nog samma problem som alla andra länder har med befolkningarnas syn på sig själva i förhållande till systemet med pengar. Mm. Skulle jag säga. Han får ta sina steg i avsett takt för att skapa en opinion som möjliggör ett vidarebildning eller fortbildningsklimat i det här. När folk... Jo, alltså svensken är ju inte den enda som kommer på den här planeten som gillar pengar, om man säger så, utan att förstå vad det är för någonting. Det är... Ja, men det finns fler än svenska faktiskt som Nu kommer jag på så här. Jag måste göra så här också, för den här lär inte vara uppdaterad, den här sidan. Den här innehåller inte någonting från idag. Okej, okay. Ja, men det är nog bra, för idag var en öppnare. Ja, men eller hur? Jag tänkte vi får nog fan börja där. Ja. Så, faktiskt. Och så. Och sen får vi väl ta och blippla oss ner lite. Ja, här, ja. Det kan ju vara en bra grej. Ja. Då blev det här lite längre, det här lyset, helt enkelt. Ja. Och jag vet inte hur, vi har ju kommit en bit idag, så alltså, det här myset blir lite längre. Oj, det är ju många timmar sedan. Ja, alltså du... Jag förstörde det på morgonen, så hittar vi där överhuvudtaget. Ja, där är det. Där är det, ja. Precis. Så det hoppar vi över, för det blev rätt mycket kvar då. Mm. Du, razzia mot tyska finansdepartementet samtidigt som en rysk minister besöker Sverige och hälsar på tyska skolan. Som grundades av statsrådet Bagge Holmberg och professor Erik Villander, han är riktigt svenska. Mm. Vad fan ska man säga? Ser det ut som en slump? Ja. Ja, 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 ja. Alltså, jag har sällan sett något slumpigare, tror jag. Det är nog det slumpigaste jag har sett på görlänge. Alltså. Jaha, sånt moraliskt beteende finns inte i Sverige. Det finns det visst kanske. Ja, tyska åklagare har genomfört en räd mot landets finans- och justitiedepartement inom ramen för en förundersökning om att larm från banker att misstänkt penningtvätt inte har utretts ordentligt. Det skulle aldrig Ekobrottsmyndigheten göra. De ingår i det svenska rättssystemet. Och om det är så jävla illa att det är uppe på departementsnivån i Tyskland, då undrar man ju, så finns det några hederliga människor överhuvudtaget? Man börjar fundera. Ja. Och gör det så ska de väl vara svenska, klart. Ja, men det måste väl nästan vara så. Och ja... Den här räden gäller alltså suspekta penningöverföringar om sammanlagt flera miljoner euro som skulle kunna kopplas till vapen- och narkotikahandel samt terrorfinansiering enligt åklagarmyndigheten. Och den här finansdepartementet har tagit emot bankernas tips men inte skickat det vidare till polis eller åklagare. Så skulle jag aldrig, det kan man säga, att det är nästan en ikon för den institutionaliserade korruptionen i Tyskland i så fall. Mm. Men var det? Hade det inte något tidigare? Det var något som var påtalat för svenska. Och de hade inte gjort något. Det var Stockholms byråkrati. Ja, men så gör det inte tidigare. Så var kanske det var. Mm. Ja, så var det. Både Finansinspektionen och det här Finansdepartementet har fått kritik för att inte agerat på varningssignaler i samband med bedrägerihärvan kring betaltjänstbolaget Wirecard då. Och chef för finansdepartementet är den socialdemokratiska kanslerkandidaten Olof Scholz som leder opinionsmätningarna i ett förfall om drygt 2 veckor. Det här måste komma dåligt för honom. Kan någon ha tänkt på det? Det ser nästan ut som att det finns amerikanska utrikesdepartement inblandade, eller justitiedepartement inblandade i det här. Mm. För återigen så kommer vi tillbaka till det här. Den här SEC, alltså, som inte är något jävla företagsregister på det viset för några konstiga varianter, utan det är, alltså, handlar om Security Exchange Committee. Det handlar om att folk inte ska tvätta stålar i dollarvaluta, eller tvätta pengar genom dollarvalutan. Och det här är ju vad det är, helt enkelt, och det är väl hyfsat hundbajsnivå på det också. Ja. Ja. Nu kommer jag på då, det var ju det här de kriminella som körde upp handlingen. Ja. Det var ju där också. De hade blivit påstötta, men... Ja. Ja, det... Det där verkar vara kutym, liksom, innan diverse... Statsförvaltningar, sådär, alltså, liksom. De har fått av det samhällsrykt. Det kan vara beliggande, där, så. Du, den här jävla glömmande, så. Ja, en gammal veganting. Hon har blivit utsatt för en nazistattack, den stackaren, kanske. Ja, just det, tror jag var. Ja.
Ja, men det måste vara en ny. Utanför ICA tror jag faktiskt. Jo, det finns på filmen, nazisterna. Ja, det hårda debattklimatet i region Västernorrland. Ännu en toppolitiker lämnar efter valet. Ja, det var ju en liten... Ja, vad ska vi säga? Vi säger att vårt hjärta blöd naturligtvis. Ja, vi är så ledsna för hennes skull. Alltså. Vi vet att hon är ju... Dels är hon ingen skitsnackare. Nej. Och dels är det så att det hon anklagar andra för... Mm. Jag tror det faktiskt finns dokumenterat vad hon har hållit på med sina... Det finns dokumenterat att hur hon är så himla god som hon börjar nästan gråta när hon argumenterar för sin egen godhet och varför hon gör det hon gör och sysslar med det. Ja, hon har jobbat ju närmast av ideella skäl. Och sen tog det bara 2 veckor tror jag, som av en händelse så kom det fram uppgifter på att det var liksom inte riktigt hela sanningen. Det var ungefär 100 000 spänn i månaden från sanningen. Ja, och faktum är att nu här 4 år senare så omnämns hon alltså som toppolitiker i region Västernorrland. Ja, det är lite fantastiskt. Nej, men vi önskar lycka till. Liksom. Var det hon eller den andra som hade vänsterknäck över partigränsen? Det kommer inte jag ihåg. Ja, det var så länge sedan vi höll på med det där. Men ja, vi spelar över det. De är så lika allihop. Jävla flåhabba. Jaha, Kim Jong-un fortsätter att rasa i vikt. Det är slående i Omni då. Och... lite sådär, han mår mycket bättre och ser mycket bättre ut, säger man i Omni. Och det är naturligtvis en avgörande politisk faktor i de här sammanhangen. Och man måste ju börja vända kurs någonstans. Ja. Det börjar ju någonstans i alla fall. Och det kan man väl säga tonlägesskift i alla fall. Det kan man absolut säga. Så kan man säga. Det har väl inte skrivit sådär jävla mycket positivt att vara. Det var mest något raljerande. En annan positiv grej av liknande karaktär, det är att Microsoft skjuter fram återöppningen av sina kontor på obestämd tid. Kan ja, i USA i alla fall, eller Sverige då, för de finns faktiskt här också. Skulle de köra igång här då? Det vet jag faktiskt. Nej, det vet inte jag heller. Jag är inte ens säker på att de har kontor här. Det kanske borde inte, skulle inte det i så fall peka på att det är någonting som är annorlunda i Sverige? Mm. Ja. Ja, kanske rent utav peka ut Sverige som kärna för någonting. Ja, internet kanske till exempel. Microsoft har ju lite mindre. De säger det. De sa ju det nyss där alltså. Och sen så säger jag igen då, jag vet inte om det är kontor de har eller men serverhallar. Serverhallar de är väl hyfsat viktiga då för internet. Ja, men lite så. Så, lite så. För, Så har jag förstått det i alla fall. Ja, men jag är ju ingen datatekniker. Nej, men ändå alltså. Jo, men om Sverige var centrum och Microsoft fanns här och... Ja, vi får ju se vad det lät och vägen. Ja, det där är konstiga grejer. Vad kan det här sluta med? Det kommer att sluta med att Joe Biden, han inför vaccinkrav för 80 miljoner amerikaner. Ja, just det. Stränga vaccinkrav. Ja. Det är inte dåligt alltså. Nej, det var gjort av Biden faktiskt. Det får jag säga. Jag tycker det är briljant. Helt briljant. Och det är samma dag som Kamala Harris, som vi strax ska se, går ut och säger att kvinnors rätt till sina kroppar är det som skapar det goda samhället. Det skapar det goda samhället. Den är absolut, det kan inte ifrågasättas. Alltså. Ja. Och det här var ett absolut krav för alla statsanställda också dessutom. Jag tror faktiskt inte det finns en enda skolad konstitutionell jurist i de här sammanhangen som tycker att det här är dåligt. Jag tror de tycker det är jättebra. Alltså. Ja, det här blir de helt seriöst. Alltså. Ja, det här blir de stå upp för. Ja, precis. Alltså. Precis. Och det känns som att det kulminerar lite. Ja, det här är väl liksom inte hundbajsnivå. Det här är nere i källaren någonstans. Ja, det är det som ligger under hundbajset. Jag vet inte. Det är... Igen så kan man bara konstatera att nu är det som det är. Och nu är det jättesvårt att vara lite sarkastisk eller ironisk. Och för att... för att göra det än klarare och tydligare så är man tvungen att bildsätta för den svenska befolkningen. Och jag vet inte om Åsa-Nisse Stefan Ingves tror att den svenska bostadsmarknaden och hushållens skuldsättning kommer bli eller förbli ett strukturellt problem och ett föremål för oro under lång tid framöver. Det sa riksbankschefen på en bankkonferens i Stockholm under torsdagen då, enligt Bloomberg. Jag har pratat om bostadsmarknaden sedan jag började på Riksbanken och jag är djupt orolig för den, säger Ingves. Den gamla estradören och schamanen. Ja, kan man säga så här. Och, ja, men om man har pratat om det hela tiden så finns det nästan anledning att misstänka att han har någon form av
systemförståelse i grunden för varför det här är någonting som han har varit orolig för hela tiden. Och då kan man väl säga så här, om man har gjort det under hela sin tid på Riksbanken och vi inte ens vet hur lång den är, för det vet väl knappt någon av den här själv heller, han var ju liksom där alltid. En ganska, en sån typ svensk byråkrat. Helt enkelt. Stockholmsbyråkrati. En sån där som sitter länge på sin post. Alltså. Ja. Ungefär som en riksdagsstyrelsedirektör. Till exempel. Precis. Skillnaden är väl att riksdagschefen är ju ändå lite mer känd. Han är lite mer offentlig. Men han är ju å andra sidan i den raka opinionsbildningsbusinessen. Så kan vi väl säga också. Som sagt, och det kan ju vara så att Stefan Ingves faktiskt känner till att det finns ett tillväxtkrav i man ska inte bli förvånad om han har förstått det, för han verkar ju inte ointelligent så, va? Det kan jag inte påstå. Nej, det är mycket möjligt att han har faktiskt förstått att det finns ett sånt. Och när man är tvungen att sätta honom på bild med knäppta händer, då kan man väl säga så här, det är ju en anmärkningsvärd bild att, eller tror du det finns en anledning att man vill göra så? Nej. Vi ska be till Gud att inte pengarna går upp i rök. Ja. Poff. Ja, Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn. Ja, i valutaregimen. Ja, Sampo dumpar ytterligare aktier i Nordea, och det är lite speciellt det här med Nordea. Och det finns en ganska solid lånestock i Nordea och av det som Stefan Ingves uttrycker att han ser som ett problem. Kan det ha ett samband? Om det är problem och de har mycket av det, kan man kalla det en problembank då? Jag vet inte om man får använda orden så. Man måste ju liksom följa de regler som samhället säger att man ska följa i de här sammanhangen då, för det är ju faktiskt gjort för vårt eget bästa och framförallt för att utveckla vårt eget förståelse för oss själva som individer så att vi bättre kan förstå omvärlden. Ja, men då finns det inga problem, Marcus. Nej. Det ställer ju bara till problem. Det bara ställer ju bara till problem för folk. Då tar vi bort de orden så finns det inte. Nej, men ungefär så. Precis. Om vi tillför ett ord för någonting, Då finns det. Ja, precis. Och tar vi bort det så finns det inte. Ja, men precis. Det låter genialt. Ja. Det tycker jag fan vi kör på. Ja. Annars skulle man ju tro att någon hade satt att göra så i system. Men det är tur att ingen har gjort det faktiskt. Mm. Jaha. Det här med aborträtten, det är ju som sagt vad det är. Och det handlar om, i stora delar, om de här fosterdelsförsäljningarna som Planned Parenthood ägnar sig åt. Eller Planned Parenthood International ska vi säga då. Istället. Och det är någonting som har skapats av en liten sammanslutning som kallas för RFSL då tidigt under förra århundradet, eller i alla fall under den första delen kan man säga. Och det är väl lite så här speciellt. Det verkar vara som att det finns en svensk jävel överallt. Ja. Mm. Det tror jag vi har. Att det skulle vara svensk inblandning i organhandeln. Det kan vi glömma. Ja, och aborträtten seglar alltså upp som valfråga i Norge nu, va? Och, för de har valen snart. Ja, just det. Och dessutom har ju är de också en sån här liten penningmonarki, va? Så är det. Så är det ju. Och vad ska vi säga? De tycks sitta ihop lite med Sverige i de här sammanhangen politiskt. Mm. Och de här familjerna som har haft det, de har ju också i politiken, alltså de har ju naturligtvis varit som ett litet kluster kan vi säga, en liten societet där då. Och den här societeten då som de tillhör, den är ju styrd någonstans ifrån då. Det finns ju inte så stora globalister i Norge. Hur många globalister i Norge? Ingen som jag känner till på så på rak arm faktiskt. Men fan, hur kommer det sig att de inte har några privata globalister som... De har kanske tagit slut. Men de har väl egna telekombolag och kraftbolag och sådana här grejer. Så som har liksom fingrarna ute över hela planeten. Ja, det måste de ha. Men har de våra? Men man kan ju konstatera i alla fall att inga kineser springer runt och säger att den senaste tidens svårigheter beror på ett fåtal normer. Det har de aldrig sagt. Inte vad jag har hört. IKEA uppges köpa fastighet i London för 4,5 miljarder och det ser ut att vara i närheten av Harrods som jag har förstått saken rätt, och det får man nästan se som en ikon för
de forna ostindiska kompaniernas verksamhet. Man kunde köpa allt ifrån levande krokodiler till... Till och med jag som är, har alltid varit väldigt ointresserad av handel och så här på det sättet känner till Harrods. Alltså. Mm. Ja, det finns ju lite ytterligare så att säga, perspektiv på den frågan. Och ett kan väl vara den här Dodi Al-Fayed då, som ägarfamiljen till Harrods. Ja, men han hade någon donna också ett tag där. Ja, någon blond prinsessliknande sak. Saker, precis. Ja, engelsk. Mm. Skild var hon ju. Ja. Hon dog ju såhär. Ja, det. Hur det var med det där. Men det kanske vi får reda på samma. Vi kommer nog faktiskt att få... Det finns ju lite uppgifter om det. Det finns ju lite tunnlar och sånt där under andra hemligheter. Ja, det skedde ju till och med en tunnel. Ja, alltså. Ja, det också. Mm. Sådär, och ja, fiasko för islamistpartiet i det marokkanska valet. Vi kan väl säga så här att den sekularisering som kommer att genomföras i Mellanöstern kommer att vara någonting av ett aldrig tidigare skådat slag. Ja, troligtvis. Det kan vi säga, ja. Precis. Det blir liksom en återgång till före 1916, vilket tycks vara ett år som de här statsledarna på vår berömda bild. De har tagit fäste på den här tidpunkten. Alltså innan det här Sykes-Picot-historien och roten till det onda som till och med svenskar har skrivit böcker om. Så är det ju också. Det kan man ju... Och sen, det var ju lite, jag kommer inte ihåg siffran nu, men de hade ju över 100 parlamentsplatser. De hade 120 och de fick 12. Och de fick knappt över 10. Precis, så det är ju en hyfsat ordentlig sekulariseringseffekt. Ja. Vita huset stämmer Texas över abortlagen. Ja, och det kan man väl se kan vara ganska positivt. För om det då fastställs då att det här inte är i strid med då... så att säga, konstitutionen, då är det ju så. Då är det bara för alla andra delstater att införa det där också. Det kommer inte gå att protestera. Mm. Då har du ett prejudikat liksom. Så. Mm. Skulle någon kunna tänkt just så? Nej. Nej, då så. Det är bara så då lämnar vi det, helt enkelt. Mm. Ja, en bebis får inte heta Vladimir Putin. Nej, det tror fan. Ja, ej lämpligt. Det tror fan det. Men jag behöver man ens förklara varför det är olämpligt. Ja. Det är i Halland och dessutom var vi befinner oss. Ja, men precis. Exakt. Ja, det var ej lämpligt. Kanske lämpligt i något annat landskap. Så kan det vara. Det kanske var. Vi får åka till ett annat landskap. Ja, men det får gå helt enkelt. Finns det några nya Vladimir Putin där i de här länderna? Eller i de där landskapen? Det är ju en fråga då, naturligtvis. Jaha. Ja. Men han ser lite glad ut, Putin här. Ja, det gör inte bebis. På Omnis bild. Han ser ju lite glad ut. Han ser kanske glad ut. Det kan vara glad. Eller är han ledsen för att han inte får hitta Vladimir Putin? Ja, men jag tror nog det är mer så. Ja, det kan vara så. Det kan vara så, absolut. Tusen tack för i år, säger Eva Oldven. Och tack själv, säger vi. Det var fantastiskt trevligt igår. Mycket så. Ja. Mycket så. Jaha, ord är viktiga och... som sagt, Lundin Minings vd avgår. Mm. Och det kan man väl... Fröken Inkster. Ja. Mm. Ja, jag vet inte vad den här bläckare eller vad det kan... Ja, jag vet inte. Tursare. Mm, hon avgår alltså, den här Inkstern, och inkommer någon annan. Ja, det kom ju någon annan, ja. Ja. Och han hette lika dumt namn han då, va? Och jag vet inte om det liksom är... Nej, är jag någon jävla det ordlek det här alltså. Peter Rockandel. Rockandel. Ja, Rockandel förmodligen. Ja, men, det kan det vara alltså. Rockandel. Ja. Mm. Gruv. Ja, jag vet inte vad jag ska... Lundin Mining var det här alltså. Ja. Men det handlar väl om utvinningskonstruktion? Ja, mining. Det är alltså gruvdrift som jag förstår. Ja, det är ju så. Så har jag lämnat det ordet. Ja. Ja, som sagt, det är ju lite som det. Det går inte att utveckla så mycket från hundbajsnivån så där, utan det är ju liksom man, då måste man greppa det här igen. Men i alla fall Europadomstolen. Det är lite roligt. Ja, den är ju lite speciell så där, och de deklarerar då att miljontals konsumentkrediter är då illegala med avseende på den obegripliga skrivningen som finns i de här kontrakten. Ja. Och det kan man ju tycka är lite speciellt, men är det så dags?
Ja, då kommer det bli väldigt dramatiskt här. Är det så veckorna. Så blir det ju konsekvenser av det, va? Ja, precis alltså. Och, och det är väl inte möjligt att tänka så att det bara drar upp sig på det här. Jag ska faktiskt säga bu eller be. Nej, det gör inte jag heller. Men jag säger så här, det här är inget litet. Nej. Det är stort i så fall. Och jag menar, det har varit mer än, det var inte bara idag som Ingves... Ja, nu var det Ingves då som pratade bostadsmarknaden, men det har varit hela veckan. Det har varit något om bostadsmarknaden i media, liksom. Det drar ihop sig till 9/11, som sagt. Ja, imorgon. Och Kamala Harris gör ju en ganska så särigen insats idag. Och vi får väl säga så här. I ljuset av Bidens vaccinationstvångskrav. Man kan säga så här att när den amerikanska vicepresidenten uttalar sig på ett sätt, samma dag som den amerikanska presidenten också uttalar sig på ett sätt, fast det blir ett helt annat sätt. Sätt till vad de förmedlar för värdeladdning på informationen. När Kamala Harris hävdar då att kvinnors rätt till sin kropp och att fatta beslut omkring den här kroppen ställs rakt emot Joe Bidens idé om tvångsvaccinering. Då kan man säga att den politiska trovärdigheten har lämnat scenen. Ja. Det kort sagt alltså. Ja. Mm. Liksom, så. Vad finns det sen kvar att säga? Nej, men det är ju det. Alltså, det är ju lite älgest helt enkelt. Lite älgest. Ja, så. Mm. Jaha, och sen börjar vi. Nu kommer vi in på ämnet intellektuell lyteskomik. Ja, och vi får väl erkänna att vi var inte mycket bättre än att vi gapskrattade. Ja, det här får ju alltså... Det gick inte hem det där med hundbajset och julgrasbelysningen och utebliven snöröjning i Sundsvall. De vågar inte chansa i alla fall. Så nu är det dags. Nu är det så mycket vi orkar. Ja, nu kommer islänningarna till vår räddning. Ja, nu gäller det att orka med helt enkelt. Och man har startat världens största koldioxidlager på Island. Hur går det här till egentligen? Det går helt enkelt till. Så han sa att det är en stor maskin som suger ut massa koldioxid i luften. Och sen gör de det till sten. Och det måste vi säga så här. Går det åt någon energi till den här maskinen? Vi måste ju börja någon enda. Drar den någon energi när den gör det? Man kan ju undra... Kommer den energin någonstans ifrån? Ja. Man kan ju säga här också liksom att... Jag kommer inte ihåg den exakta siffran, men de här 4000 ton koldioxid som den här orkamaskinen då, så den heter orka på isländska, som den suger ut då, det motsvarar tydligen vad det är, 600-700 bilar ett år då. Och... Med tanke på hur många bilar vi har, jag kan inte den exakta siffran, men det är några 100 miljoner, det är ganska upptida. Mm. Så kommer det krävas en några stycken maskiner. Ja, och det är bara för bilarna då, det finns ju faktiskt... Men det kanske är så här med den här maskinen faktiskt, att den liksom skapar mer energi än vad den drar då på något vis, eller så. Det kanske är en evighetsmaskin. Det kan vara en evighetsmaskin. Det kanske det kan vara, ja. Men det är helt fantastiskt. Ja, men det är ändå helt fantastiskt. Alltså, den suger koldioxid i luften. Sen är så här, då läser man artikeln, rubriken är ju som den. När man läser artikeln där, så blandar de den här koldioxid med vatten sen och skjuter ner det 1000 meter i marken. Och då blir det berg. Det är sten. Koldioxidsten. Ja, koldioxidmalm. Koldioxidmalm blir det då. Så framtidens människor kan bryta koldioxid om de vill det. Ja. Ja, men igen, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Det... Ja, nej, det där blir ju lite tokigt. Och kommentatorsfältet skrattade glatt. Och den gick bra, jättebra den tråden. Helt enkelt. Det var ingen som missförstod att de hamnade under den nivån. För det går inte. Så. Jaha, Ebba Busch. Hon får kritik för sitt agerande i en TV4-intervju. Mm. Och det ser väl ungefär ut som Ebba Busch nu sitter lite på den nattgamla isen som dessutom är ett sluttande plan. Mm. Och det ser väl ungefär ut som hon ska köra arslet i botten. Ja, tänka sig att den här förtalsdomen ledde hit. Det var ju ovanligt. Det kunde vi väl aldrig ha anat. Och vem vet, det kanske finns mer i bagaget. Mm.
Så kan det vara. Det kanske inte ska uteslutas i vart fall ännu. Vi tog upp den här gammal Abdel Nasser då, L-1010. Ett egyptiskt marinamfibisattackfartyg av en anledning, nämligen att USA har börjat lokalisera ner en massa drönare till Mellanöstern. Och då kommer de här så att säga konstiga helikoptrarna in i bilden då, de här ryska. Och ja, man ska säga drönare och ja, vad ska vi säga, 40 mm automatkanoner på helikoptrar, det är en sak. Det är en dålig kombination. Och Gatling guns och så. Och ja, man kan säga att sådana här attackhelikoptrar är rätt bra att jaga drönare med, helt enkelt. Så kan vi säga. Vilket då inte behöver betyda att det är vad som kommer att ske, va? Men ja, de är ändå bra till det. Ja, och precis. De är där. Och de är där redan. Det är som hela, lite och drönarna också då. Ja, precis. Och sen la vi upp en länk då på den här kärran då. Och den, alltså så här, historien bakom det här ur ljuset i verkligheten. Nu alltså. Och då måste man nästan säga att det här ser för fan ut att vara planerat så det både räcker och blir över. Sen en bra tid tillbaka. Ja, precis alltså. Man kan ju säga som så här också. Huawei startades 1986, strax efter att Ericsson hade installerat AXE-växlar i Kina. Mm. På tal om lång planering. Mm. Helt enkelt. Och man måste ju senast under Washington-förhandlingarna och New Haven-förhandlingarna där och Bretton Woods då, måste ju senast då fatta vad som hände. Ja, måste ju fatta att vilka de absolut hade emot sig. Mm. Eller när man inte blev insläppade till Nürnberg helt enkelt, så måste folk också ha fattat att det här är ju någonting fel. Mm. Så. Jaha. Ryssland och Vitryssland ska dela pengar, bränsle och vapen och Putin och Lukashenko kommer överens. Och vad ska man säga? Pengar, bränsle och vapen hör till det som Ryssland och Vitryssland ska dela i framtiden om Putin och Lukashenko får som de vill då. Och de brukar se till att de får som de vill, helt enkelt, skriver man då i svenska Yle. Och ja, vad ska vi säga? Jag tror de förbereder för liksom ett fälttåg och erövra hela världen och bygga en krig. Jag tror också. Totalt olika människor. Precis. Och så ta Gotland också. Och det är det första de gör och sen är det ingen som kan sova. Mm. Har du Gotland, då har du världen. En lite oroande sak idag, eller lite tråkig kanske, det är ju det här att man från amerikansk sida, från Gateway Pundit då till exempel, säger så här att Harris on same day Biden announces vax mandates då. Då kan man väl säga så här att det är lite ge upp befolkningens förmåga tänka. Man måste skriva dem på näsan helt enkelt. Det här är konstigt, det här är en vicepresident, det här är en president. De talar med rakt motsatt språk och mening och syfte i det här. Det är ju lite sådär kanske va? Ja, lite halvbeige. Sådär. Men det blir inte mer uppenbart än så här. Så motsägelse kan inte förtydligas mer än så här. Ja, och vi måste utgå ifrån det här i det vidare upplysningsarbetet, alltså ur det här perspektivet. Det är ju så nu. Det är jävligt trögt, helt enkelt. Så. Sen var det då jag såg en intervju med Donald Trump, eller inte hela, men han var hos han Gutfeld, heter han. Ja, de pratade om vaccin och sådär och Trump har ju vaccinerat sig och han rekommenderar så, men han poängterar som alltid när han pratar om detta, det måste vara frivilligt. Ja. Han har tagit det, han tycker inte det är kymmer, han rekommenderar, men det måste vara frivilligt. Var och en måste få bestämma det själv. Det trycker jag. Det verkar som många missar det, de hör bara, han har vaccinerat sig, så hör de inget mer. Mm. Ja, men han säger också att det måste vara frivilligt. Han är väldigt, väldigt tydlig på det. Mm. En domare som är utsedd av Obama tycker att Sidney Powell är tämligen kass. Va? Så han försåg henne med några påföljder där av det monetära slaget. Och det är väl inte den enda juristen då på den här planeten just nu som går en lite annorlunda framtid till mötes, skulle man väl kunna säga. Och för att minnas att det faktiskt har hänt tidigare i människans historia
att så att säga institutionalisera, det har de inte, men så att säga människor som jobbar på institutioner och sådana samhällsbärande funktioner faktiskt har förlorat greppet helt om tillvaron. Man kan till exempel tänka sig att professorer i planekonomi som var en rätt så hyllad tillställning då i den gamla Warszawapakten helt plötsligt blev arbetslösa från en dag till en annan och fick sopa gatan. Nej, det fick de inte ens det ju. Det var de som var jävliga. Ja, det var inte ens jobb som gåtsopade. Nej. Och då kan man väl säga så här, att vara jurist i ett sånt här system som vi har i det här landet och agerat som man har gjort och inte gjort någonting för att komma till rätta med den här problematiken, inte nödvändigtvis någonting som leder till någon större socialpsykologisk succé i vad som nu kommer. Så kan det ju vara. Ja, det kan ju vara så. Mm. Men vi är inte säkra. Vi sitter och gissar lite så här. Alltså. Killgissa. Ja, men precis alltså. Och ja, naturligtvis ja, så drar man drar det här öppet också. En gång som till för att visa liksom att folk måste väl för fan börja rycka upp sig lite här. Och Jens Aki, hon spelar ju sin roll fantastiskt bra. Och sticker ifrån den här presskonferensen. Ja. När en reporter frågar vad är det som händer egentligen med det här med kropp och mitt val då. Mm. När man kräver då dels att man ska massvaccinera sig. Och dessutom säger att kvinnor ska ha rätt till abort. Liksom. Det finns ingen konsekvens i det här överhuvudtaget. Och det går inte att förtydliga ytterligare. Nej. Och det är väl också ett tecken då på att när det inte går att förtydliga mer, då lär det ju hända någonting. Ja. Det. Och är det så att det här är så högt, man har fått det allmänna medvetandet, ja, då är det ju risk att det blir väldigt dramatiskt. Mm. Ja, det säger jag. Många förstår nog mer än vad de... Nu måste man ju säga så här, nu är det bromsning som gäller det här från och framåt. I så fall. Det går inte mer. Mm. Helt enkelt. Vi får se. Jaha. Mm. Och Donald Trump junior, han tror han vet varför Joe Biden äter så mycket glass precis som Nancy Pelosi, för det finns undersökningar som visar att det är bra för demensen. Då, och ja, vi får väl äntligen se. Äntligen en schysst medicin alltså. Ja, precis. Ja, jag ska äta glass. Ja. Och dagen till ära då, dagen innan 9-11, så redovisar då Ryssland och Kreml och Moskva då, alltså att Nord Stream 2 är till slut klar, redovisar man i morse. Mm. Och det kommer väl som en, ja, just den här då, en liten post, sådär. Mm. Dagen till ära. ICA-handlarnas sparkade vd lämnar även ICAs styrelse, och det kan väl möjligen vara så att det finns en anledning till det, och naturligtvis... Etanyloxid till exempel. Till exempel, jag skulle kunna vara en sån sak. Och han lär ju inte vara ensam i det då, då. Och sparklubben i EU, skulderna måste ner. Och då måste man väl ställa sig frågan om pengar är skulder och skulderna minskar, så vad händer då för någonting? Det här och de här, ja, spara och slösa länderna då. Det vill säga de här som är så duktiga länderna då, det vill säga... Sverige, Danmark, Finland, Österrike, Nederländerna, Lettland, Tjeckien och Slovakien har skrivit ett brev då. Och ja, vad ska vi säga om de här länderna? Man kan säga att de förmodligen känner till vad Ericsson är för någonting. Så kan vi säga. Och definitivt vad Investor är. Mm. Och rätt så mycket också, kan man väl säga. Så vill inte säga så mycket. Nej, precis alltså. Ja. Minskningen av en allt för stora skuldnivåer måste fortsatt vara ett gemensamt mål. Mm. Ja. Och när skulderna är pengar, vad händer då? Minskar inte pengarna då? Det kan man ju faktiskt anta. Ja, men så. Och då i sin tur så måste väl så den ekonomiska... Ja, den kan ju knappast öka av det. Nej, det kan det knappast. Det verkar konstigt. Det tror i och för sig Björn Söder trodde en gång i tiden. Men han gills inte helt enkelt. Alltså, när det gör han inte. Nej. Faktiskt. Du tycker inte han verkar så liksom tillräckligt? Det är som middagsgäst, nej. Nej. Och nu kommer det här upp med de här serierna på Netflix och så att säga den sens moral som de faktiskt har förmedlat under resans gång i det här. Det är ju lite speciellt faktiskt. Och vi vet ju speciellt när det gäller då som här narkotikahandeln, och så har det funnits en del svenska intressen inblandade i bolagen runt det här också. Det kanske är lite konstigt. Jag skulle kunna peka någonstans på att det här finns någon koppling till
Sverige som kanske inte är vad svenskar i allmänhet vill skylta med. Skulle man ju kunna tänka sig sådär. Och ja, det kommer att komma fram vad det här är för någonting. Det kommer det göra. Det här är understött från stater helt enkelt. Och Sverige har väl som vanligt ingen så att säga obetydlig roll i det sammanhanget. Jag har på nu. Mm. Ska vi dra till Malmö? Vi börjar dra ihop mig. Innan vi gör det så ska vi först tacka alla som kom på gårdagens föreläsning, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Vi gör genom en applåd. Ja, faktiskt. Det var jättetrevligt. Mm. Och sen ska vi som vanligt, ja. Ska vi tacka för allt ni gör för att föra det här budskapet vidare. Vi ska tacka för gåvor på Swish och Patreon. Vi ska tacka för att ni följer YouTube-kanalen. Vi ska tacka för att ni fördjupar er på karlnora.se. Och vi ska tacka för att ni följer Telegram-tjänsten. Och vi hoppas att det blir en lugn och skön helg där det inte händer så mycket. Absolut. Absolut. Det är klart. Ja, absolut. Ja, auditoriet fnissar förtjust. Man kan inte hålla färgen och lyckas alla fall hålla färgen rätt långt. Ja, ja. Det tycker jag. Så det var ju duktigt gjort. Ja. Precis. Vi får ju räcka med dina missljud. Mm, ja, men det kan precis, man tycka. Alltså. Nu sitter du inte och knackar på bordet sånt där i alla fall. Så hela tiden. Nu är det oroligt för att de inte ska hålla käften istället. Så låter du bli och dumma dig själv. Mm. Ja, men det är bra. Så, med det önskar vi härskapet en fantastiskt trevlig helg. Och sen hörs vi senast måndag då. Så lär det bli. Okej. Okay. Tack ska ni ha. Hej. Hej.